för en orgie av hat! Det här är så sjukt kul video, men det här är dina åsikter och det finns många som inte ens har kommit till den här punkten. De tycker att kvinnor med små rumpor eller små bröst är lika mycket värda eller lika attraktiva som någon med platt rumpa eller bröst. Jag förstår dina åsikter och jag håller med, men Klara talar ju om generellt och en början till att förändra normen. Det här var inget näthat. Det där var ett respektfullt bemötande. Sånt här ska inte finnas på internet. Jag tror aldrig ens jag har sett något liknande. Okej. Det här måste vara ett undantag som bekräftar regeln. Vi går vidare till något annat. Jag är ganska packad som ni kanske märker, så vi ska försöka jonglera här. Ett tecken på att Arg Blatte kanske är bäst på YouTube. Jag diggar Klara som fan, men jag skrattade högt genom hela videon. Feminister finns i 2 olika steg. Vissa vill inte att män ska existera, andra vill att vi alla ska vara jämlika. Alla har sina egna åsikter och tänker olika. Men jag som kvinna tar illa upp av denna video. Men jag förstår ändå vissa saker. Inte alla kvinnor jobbar mindre än killar, och inte alla män jobbar övertid och är aldrig pappalediga. Denna video var ändå helt okej, så fortsätt med det du gör, för folk verkar gilla det. Du sabbar min erektion och jag är trött på det. Okej? Sluta vara så jävla artig. När jag gör en video om den här så översvämmas kommentarsfältet av en armé som vill att jag ska dö. Jag har aldrig fått grövre näthat. Men den här brudens fans är tydligen de artigaste feministerna i hela världen. Vad är det? Jag kan inte få utlösning till det här. Bra poäng. Den här videon fick mig att tänka efter, men jag håller inte riktigt med dig. Jag gillar verkligen inte när folk blint följer andra utan att tänka efter. Så du kanske fattar att jag varken håller med dig eller Clara Henry fullt ut. Fattar du vad du gör med mig? Det absolut värsta du kan göra mot en provokatör är att inte bli provocerad. Jag lever på era känslor. De rättfärdigar min existens definierad i opposition. Det finns inget riktigt jag. Förutom jaget inuti känslorna som du upplever av ett jag. Jag kan bara leva på riktigt när jag är i ditt huvud. För i mitt huvud så finns bara mörkrets kvicksand. Men wow, för ditt innehåll på videos är ju så mycket intressantare. Clara Henry är en idiot, Hampus Hedström är en idiot, Sara Larsson är en idiot, och så vidare, och så vidare. Okej, det var ju inte illa överhuvudtaget, men nu börjar vi komma någonstans. Varenda känd YouTuber är ju en jävla idiot enligt dig. Det är ju du som är dum i huvudet. No, nu ryckte det till lite här. Vem fan tror du att du är? Hjärndöd liten pissrotta som inte vet någonting om det han pratar om. Gå och häng dig. Du är så korkad att jag knappt finner ord. Jävla idiot. Varför är du så efterbliven? Du suger getballe. Gå och dö. Jag hatar dig. Idiot. Ta livet av dig. Clara Henry är ingen idiot. Hon är väldigt smart. Det var inte så illa. Nej, vänta. Nej. Slakna inte. Slakna inte. Vakna. Vakna! Vakna! Vakna, din jävel! Du vet hur när man börjar kolla på porr, man är typ 3 år gammal, och så börjar man kolla liksom, man kollar på helt vanliga samlag, och sen utvecklas det till att man sitter och tittar på tjejer som blir påsatta av noshörningar, och sen går man in på bestgore.com. Det är en bra sida förresten, ni borde kolla in den, speciellt för ni är minderåriga. Man går in på bestgore, och till slut så måste man faktiskt gå till kyrkogården på riktigt. Lite samma sak med näthat. Det var väldigt kul med smådissar i början, men efter Hampus Hedström-videon där jag fick riktigt vidrigt näthat så har min tröskel höjts och nu kan jag inte få utlösning överhuvudtaget. Clara Henry är en nersprutad hora. Tack som fan, jag hatar den horan. Jag hoppas att hon blir tryckt av en svart kille med alla könssjukdomar som finns i en McDonalds-toalett. #grov. Det verkar som att mina följare är större näthatare än Klaras följare. Så det här blev ju verkligen inte som jag hade tänkt mig. Det baktände lite grann där, kanske man kan säga. Det blev ett baksug och nu ligger det skit överallt. Ja, det har vi ett hakkors. Det är bara ett hakkors. Det är allt det är. Det är inget mer än ett hakkors. Jag skulle fortfarande vilja hatknulla skiten ur henne dock. Ja, det är bra att du pekar ut det. Det får verkligen mig att se jättebra ut. Väldigt bra reklam för den här kanalen. Liksom. Vems sida står du på egentligen? Min eller Aftonbladets? För ifall de skulle vilja göra ett reportage om hur min svans ser ut, så
Gissa vems kommentar de skulle lyfta fram som representativ. Majoriteten av mina följare är inte så här dumma i huvudet, men de som är där förstör för majoriteten. Ungefär som invandringen. Clara Henry är obviously ett stort jävla skämt när det gäller politiska frågor och jämställdhet och humor. Men jag måste säga hon är bra jävla läcker alltså. Jag skulle lätt vilja choka henne med min feta kluk. Och pulla hon och knulla sönder hon. Koja Seljatjina. Den här jävla idioten tror att han är inne på Pornhub. Knulla mig med en kratta, Sverige är ett fult språk. Jag var i Danmark förra veckan och det lät som att hundar spydde medan de skäller. Knulla mig sidledes, vilken erektionsdödare. Åk till Italien och få en utskällning av en brud så kommer din kuk bli hård på bara några sekunder. Väldigt bra att du lämnar resetips i kommentarsfältet. Jag gillar när följare bidrar med någonting. Svenska kvinnor borde inte ha rösträtt. Clara är en idiot, men hon skulle funka som pornografisk underhållare eller dörröppnare. Jag har aldrig hört talas om henne, fast hon är ganska snygg. Bara stäng av ljudet på hennes video om feminism och så kan du runka i fred. Angry Foreigner, din video är okej. Du har andra åsikter och jag accepterar det. Men ditt kommentarsfält blir man så jävla trött på. Jag håller med dig. Det verkar som att en del av mina följare är vandrande kukar och jag hade gärna gjort plats för dem i det där koncentrationslägret. De duger uppenbarligen inte till något annat än att knulla och jag är väldigt tveksam till att de ens klarar av att imponera på den fronten. Mina skämt är roliga på riktigt. De sker i ett kontext. Man vet att jag inte menar allvar och ofta så förstår man vad det är jag gör satir på. Det gör man. Människor som hävdar annorlunda är bara ute efter att medvetet missförstå för att de vill förvandla sin personliga smak till lag. Och det är också väldigt lätt att avfärda en meningsmotståndare genom att leka dum på det sättet. Det här är inte skämt dock. Det finns ingen kontext. Det finns ingen rolig twist. Det är bara vidriga kommentarer. Det är bara liksom personangrepp som osar av ganska oroväckande sexuell frustration. Ni framstår som kvinnohatande idioter när ni skriver sånt här. Och nej, du kan inte säga samma sak om mig. Det finns en skillnad på att göra en eftertänksam roast och att bara häva ur sig äckliga runkkommentarer. Det finns en skillnad på personangrepp och skillnaden ligger nog i finess. Skillnaden mellan vitsig stand-up och tarvliga förolämpningar. Vad fan ska man kalla era jävla kommentarer ens? Inte särskilt genomtänkt, inte särskilt vitsigt, bara personangrepp. Och det där med rösträtt. Om du är så jävla blåst att du tror att Clara Henry representerar alla kvinnor, då hade du lika gärna kunnat säga att alla män är våldtäktsmän, för det är intelligensnivån du ligger på. Och du har mycket mer gemensamt med efterblivna rabiata feminister än vad du tror. Anledningen till att man är antifeminist är för att man tror på jämställdhet på riktigt. Samma rättigheter och samma skyldigheter. Ingen jävla offerideologi, tack. Utan istället så lägger man fokus på fri vilja och människans potential. Så det är ganska irriterande när något underutvecklat jävla kukhuvud kommer och säger att kvinnor inte ska ha rösträtt. Det är inte lika rättigheter och det hör inte till ett jävla piss jag sa. Här är en kille som delade min video på Facebook. Bra. Det där är min kusin. Det där är inte okej. Det här blev intressant. Varför är det inte okej? Du delar ett klipp där rubriken antyder att min kusin är en idiot. Du kan se ett sammanhang i mitt resonemang. Jag kan förstå att du inte tycker det är särskilt roligt. Hon är dock en offentlig person. Och därmed så får hon stå ut med denna typ av ändå rätt mild kritik. Så bara för att hon är offentlig så ska hon stå ut med att kallas idiot? Förstår du hur sjukt det låter? Det är inte okej att kalla någon för idiot. 24 kommentarer senare så hamnar vi här. Du vet att du framstår som den största kvinnohataren inför hela din Facebook, va? Speciellt med tanke på att du delar innehåll från en av Sveriges mest hatade antifeminist på YouTube. Varpå han svarar, eller Sveriges mest uppskattade antifeminist. Båda beskrivningarna stämmer förmodligen. Jag älskar hur den här snubben blir attackerad på alla fronter. Det är flera som kommer in i tråden och bara skiter på honom. Men han bara behåller sitt lugn och svarar med logik och wittiness. Han är som en autistisk buddha. Det här är ett ideal. Okej? Ni kan lära er av den här snubben. Det är så här man argumenterar med rabiata feminister. Ni märker hur jävla patetisk den här bruden är. Försöker använda sig av skuld och skam för att tysta honom. Men det går inte! För autist-Buddha har ingen skam i kroppen. Han har ingen skam i kroppen. Det är det upplysning är!
Insikten av att du inte behöver skämmas för att du är din egen person. Skam är känslan som uppstår när någon annan försöker få dig att må dåligt för att du inte är en jävla kopia av dem. Skam är till för undermänniskor. Jag tycker du borde ta ut huvudet ur röven, slänga av dig offerkoftan som vita kränkta män tycker om att gosa ner sig i och läsa en bok om feminism istället för att näthata snippbärare. Och låtsas förstå hur det faktiskt är att vara kvinna i detta patriarkala samhälle. Jag kan annars hänvisa dig till diverse studier i ämnet och jag faktiskt har forskat om feminism, till skillnad från dig som hänvisar till en kvinnohatare på YouTube. Så att kalla någon för idiot, det är inte okej. Men att kalla någon för vitkränkt man och be dem dra huvudet ur arslet, det är helt okej, för det är nämligen god ton. Autist-Buddha gjorde själv en riktigt bra poäng här. Så för att summera, att kalla en offentlig person idiot och ge belägg för påståendet, det är inte okej. Men att kalla en offentlig person för kvinnohatare utan att ge belägg för det, det är helt okej. Ja, där har vi feminism i ett nötskal. Ditt beteende är problematiskt, men inte när jag gör det. Fan, jag är varm. Ska vi dra en Magnus ner eller? Ja. Vi drar en Magnus ner. Och så flyttar vi ner kameran. Avsugningsvinkel. Lyssna grabbar. Det där med löneskillnader. Det är en myt. Visst finns det löneskillnader mellan män och kvinnor. Men dessa löneskillnader är giltiga. Efter att man har kontrollerat för yrke och arbetstimmar, hur många timmar man jobbat och ledighet och sånt. Då är de oförklarade löneskillnaderna 4,6%. Det är ingen struktur. Nej, det här funkar inte, va? Jag fattar inte hur den där jävla fittliberalen kan leva med sig själv. Det ironiska med feminister är att de pratar väldigt mycket om att bryta sönder könsroller, men själva lyckas de alltid förvandlas till en väldigt dålig kvinnostereotyp. De beter sig åt som en typisk galen flickvän. Du borde veta vad du har gjort för fel. När du ifrågasätter en feminist med logik så kommer hon svara med att försöka skuldbelägga dig. Jag känner mig ledsen. Jag är upprörd just nu. Våldtäktsskämt gör att jag känner mig rädd när jag går ute om kvällarna. Du hatar mig för att jag är kvinna. Om jag vore man så hade du inte ifrågasatt mina perfekta påståenden. De tror att känslor och dåliga erfarenheter gör att de står över kravet på vattentät logik och objektiv fakta. Krossa patriarkatet! Over and out! Ja, det finns många samhällen i världen som kan beskrivas som patriarkat. Låt oss definitivt krossa dessa. Ja, jag är stolt över dig. Det här är exemplariskt beteende. Sånt här vill jag se mer av. Det är så här man debatterar. Att du ens nämner videor som laddades upp för 4 år sedan, då Klara var typ 17 år gammal, visar ju bara på hur desperat du är av att ställa henne i dålig dager. Ja, fast hon har inte blivit bättre sedan dess. Första videon jag tar upp är från 2012, men den jag tar upp senare är från 2016 och hon står fortfarande och pratar om samma löneskillnader utan att ha kollat upp förklaringen till dem. Hon har alltså inte lärt sig ett jävla piss på 4 år. Och anledningen till att jag tog en gammal video är för att jag tyckte att det var rimligt att lyfta fram grunden till hennes feminism. Vad allting började liksom, vad det baseras på. Och hur fruktansvärt instabil och full av faktafel den grunden är. För självklart påverkar det helheten. Och som vi kan se på hennes kanal så har inte hennes feminism blivit mindre löjlig sedan dess. Det hade varit så himla kul om det var någon av er som tittade som hade synkat sina mensar med mina Always-vloggar. Alltså... dröm! Har ni hört talas om Like a Girl? Like a Girl är en kampanj som Always startade i somras som kort sagt satte fingret på att uttrycket som en tjej används som någonting negativt och ofta har väldigt dålig klang. Om du prompt måste säga att någon, jag vet inte, kastar dåligt, så säg att personen kastar som en kratta. Vi är så jäkla noga med att vi måste hålla isär killar och tjejer som 2 motsatta grupper, och någonting som jag tror används undermedvetet av många unga killar / samhället rent generellt för att bibehålla den rådande maktfördelningen är just att skambelägga mens och de som menstruerar. När jag är arg på min lillebror för att han bara sitter vid datorn hela tiden och inte vill gå ut och spela fotboll med sin tjejsyster, då kan det ibland hända att jag slår honom som en tjej, vilket absolut inte är okej och verkligen ingenting jag uppmuntrar, men det kan ibland vara ganska tillfredsställande för min tjejhjärna. Du hatar mig för att jag är kvinna. Ett intressant tillägg. Mens är inte bara blod och fittsaft, utan även avfallande slemhinnerester från livmodern. Jag tycker det är så komiskt att få höra att man är misogyn bara för att man tycker det är äckligt med ruttnande inälvor.
Det är väl för fan inte en kvinnas fel att hon blir gravid. Tror du att kvinnor väljer att vara mammalediga mer än vad pappor är? Jag blir så arg av den här videon att jag skakar. Du är ju galen! Man väljer inte direkt att stanna hemma med barnen. Bara så du vet. Nej, för det är ju en svensk tradition att mannen håller i ett hagelgevär och tvingar kvinnan att lämna in en ansökan om ledighet. Frivilliga finns inte. Du ska fan inte jobba. Då blir det dåligt för dig. Om du är så jävla dum i huvudet så att du inte kan fatta något så fruktansvärt enkelt som konceptet av personligt ansvar och fri vilja och att du bestämmer över dina egna val. Ja, då är det inte konstigt att du köpte konspirationsteorin om förtryckande strukturer. Ni säger i princip rätt ut att kvinnor inte väljer saker de väljer. Du har mage att säga att kvinnor väljer att bli gravida. Men vem annars ska föda barnet? Kom inte att säga att kvinnan väljer att bli gravid. För det måste finnas 2 personer för att skapa ett barn. Inte en. Ja, för kvinnan väljer inte vem hon ska skaffa barn med. Eller när. Hon blir våldtagen hela tiden. Varenda samlag i hela Sverige är en våldtäkt. Hon kan absolut inte välja om hon ska använda preventivmedel. För det är olagligt i Sverige. Och vet du vad som händer ifall hon försöker använda det? Ifall hon försöker att stoppa upp en spiral så springer hennes fitta iväg! För att patriarkatet har ett sånt grepp över kvinnor att de har inte ens kontroll över sina egna könsorgan längre. Yeah. Fan för Sverige alltså. Vad tror du att sex är för någonting? Tror du att varenda mamma i hela Sverige är resultatet av någon slags fritzelförhållande där man först blir knullad mot sin vilja och sen inlåst i en källare i flera månader där man tvingas föda barn mot sin vilja? Är det din bild av hur samspelet mellan könen ser ut i Sverige? Jag menar visst att vi har haft mycket invandring, men kom igen! Mens har länge varit förtryckt. Många kvinnor har fått ta skit för mensen i andra länder. Yeah, andra länder. Där nyckelordet är haram. Du är ful. Okej, tur att jag inte vill knulla dig då. Din personliga smak är ingen diss. Det här får du bara att framstå som en enormt ohyfsad bög. Dina skämt är sexistiska. Ja, det är därför de är roliga. Så köp lite glidmedel så lever du längre. Varför ska man aldrig kalla en tjej tjock? Elefanter glömmer aldrig. Vad kallar man överskottet av hud runt en vagina? En kvinna. Vad kallar man överskottet av hud runt en penis? Återigen, en kvinna. Det är män som du som gör att kvinnor som Clara Henry behövs. Och det är människor som du som gör att aborter behövs. Fan. Hade jag en annan åsikt än dig? Gud, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Nästa gång jag har en annan åsikt så lovar jag att använda kondom. Du borde gå i terapi för ditt hat istället för att lägga ut det på YouTube. Ja, jag har redan testat det funkar inte. Psykologerna gjorde mig både förbannad och fattigare. Varför ska jag betala för att uttrycka mitt hat när jag kan få betalt för att uttrycka det istället? Skulle du och dina fans tycka det var så himla kul om någon skulle göra en 25 minuter lång video om att alla dina åsikter är piss och att du är en jävla idiot? Troligtvis, ja. Jag och mina fans tyckte det var skitkul när en avdankad rappare gjorde ett videosvar till min allra första video. Peace, peace, peace! Det här går ut till anarkisten som nyligen har lagt upp ett klipp som heter Arg Blatte. Du för en stark retorik som du någonstans tror är smart. Men det du inte förstår är att du är en bonde i ett spel där du har en rätt liten funktion. Jag tänkte jag skulle visa för dig hur en riktig retorik ser ut. Hur en riktig kung för sig. Yeah. Det märks att han inte har fått knulla sen senaste släktträffen. Du tycker alltså att kvinnor är mindre värda än män. Låt mig fatta det här rätt. När jag kritiserar och skämtar om individer som råkar vara kvinnor, då räknas det som kvinnohat. Men när jag gör precis detsamma om män, då är det inte manshat. Om man har kollat på mina videos så vet man att jag behandlar kvinnor precis lika illa som vad jag behandlar män. Feminister skriker efter jämställdhet, men när de väl får det så kallar de det för sexism. Den här snubben gillar inte någon, helt enkelt. Bingo! Hans retorik är klart förnedrande mot kvinnor. Min video är inte förnedrande mot kvinnor. Den är förnedrande mot idioter och lättkränkta feminister. Kvinnor
klarar sig alldeles utmärkt. Kvinnor har kommenterat och sagt att de roas av videon och håller med mina poänger. Någon sa till och med att de finner mig inspirerande. Feminister tror att deras fitta gör dem till ambassadörer. Att det ger dem någon slags otrolig makt att representera alla kvinnor i hela världen. Och att de har miljoner kvinnor bakom sig. Men nej, du är bara dum i huvudet. Du kan inte argumentera för 5 jävla öre. Om du kunde det så hade du gjort det. Istället för att bara prata om ditt kön. Idioten gillar inte bara att förminska kvinnor. Han är också en gosegris åt SD. Kvinnohatare och allmänna troll. En speciell sådan värld att hålla utkik för. En arg blatte talar, kallar han sig. Och genom att identifiera sig som just blatte blir hans hat mer okej, då han är en av dem. Han blir därmed extra farlig och beklagligen jättepopulär. Om jag är farlig, betyder det att du vill knulla mig? Det ironiska med feminister är att de problematiserar väldigt mycket kring machorollen. Och sen blir de avtända när killar visar för mycket känslor. Det feminister gör är att beskriva någonting som ett samhällsproblem. Och sen går de och knullar det samhällsproblemet. Till och med Sveriges största manshatare, Sara Larsson, har sagt att hon tänder på killar som är rövhål. Och jag kan säga så här, tjejer. Om ni belönar dåliga män med sex så kommer det inte finnas färre dåliga män i världen. När jag jobbade på Volvo så fanns det en snubbe som gick på toa på rasterna och satte på en grillad kyckling. True story! Det blev ett jävla liv när en kvinna skulle gå på toa och snubben hade gått in på kvinnotoan och inte låste dörra när han hade trevlig dejt med sin grillade kyckling. Jag kommer inte ihåg att jag jobbat på Volvo. Jag började titta på dig när du först började och sen dess har jag blivit absolut mer involverad i politik. Eller det blev ett intresse. Tack vare dig har mitt betyg i samhällskunskap gått upp och jag är lite mer öppensinnad när det kommer till världen. Och jag begränsar mig inte bara till vad mina lärare säger. Jag är en 13-årig tjej som har följt dig i ett par år och jag vill tacka dig. Innan dina videos så följde jag media som ett jävla får. Jag har lärt mig att tänka efter innan jag bestämmer min åsikt. Jag har dock ett önskemål. Jag skulle gärna vilja visa dina videos för min klass och mina föräldrar och så vidare, men dina videos kommer uppstå som jävligt olämpliga i deras ögon. Jag fattar att denna video inte var en jätteallvarlig video, men det skulle vara jättebra om du kunde tona ner grovheten i allvarligare videos. Tack för din kommentar, jag vet precis vad du menar och jag har det i åtanke. Clara Henry-videon var inte en seriös video. Det var en roast. Jag har planerat mer seriösa videos om löneskillnader och andra feministämnen. Så där kommer eventuellt och de kommer ha mer saklig ton. Tills dess så kan du använda dig av mina källor och argumentera på egen hand, för det behövs också. Jag tycker inte att folk bara ska dela en video och förvänta sig att det ska övertyga någon. Det behövs livliga, långgående diskussioner också. Om du vill ha tips på hur man förbättrar sin retorik och argumentation så skulle jag rekommendera den här videon. Den sammanfattar i princip min livsfilosofi och metod. Då är ingen ursäkt för att inte vilja bli smartare. Kolla på videojäveln. Men jag har fått en del kritik för att jag använder råa skämt. Så låt mig klargöra en sak. Det jag gör är utstuderat skådespeleri. Jag väljer precis vilken känsla jag ska förmedla vid vilket tillfälle och vilken ton videon ska ha. Ingenting är improviserat. Allting är noga utstuderat. Hela den här videon har varit scriptad. Jag har liksom följt ett manus ord för ord fram tills nu. Om du inte fattar det så bevisar bara det vilken bra skådis jag är. Jag kan absolut förstå varför det behövs en respektfull ton för att övertyga oliktänkande eller bara bredda deras perspektiv. Man behöver inte alltid övertyga folk. Jag kan förstå det, men det behövs också komedi och någon som säger fula ord för att luckra upp och bekämpa den svenska skitnödigheten. Jag tycker det är viktigt att visa att det är okej att skämta om feminister för att de är den moderna tidens katolska kyrkan. De är moralister och puritaner som vill förstöra allt roligt. Råa videos behövs ibland för att underhålla sin följarbas och skänka dem en slags trygghet och självförtroende i sina åsikter så att de sen vågar gå ut och uttrycka sig. Det handlar inte bara om underhållning men också om en slags budskap om att det är okej att skratta åt mörk humor. Mörk humor är okej. Mörka tankar är okej. Tankar är inte farliga. Det är okej att utforska alla möjliga perspektiv. Det är okej att utforska tabubelagda ämnen. Och det är okej att anses vara något oacceptabelt i elitens ögon. Vilket inte ska jämställas
med att vara oacceptabel i moraliska och logiskt vattentäta termer. Vilken idiot som helst fattar att man inte övertygar eller breddar någons perspektiv genom att prata om torra fittor. Så uppenbarligen är inte det poängen med vissa videos, och de som är ute efter att upplysa borde självklart inte välja den taktiken. Det borde vara uppenbart att råa skämt inte fungerar som argument. Man skrattar inte av substansfulla argument. Just att någon är en kändis gör att jag vill använda roast-formatet. För att jag tycker att idoldyrkan är fel. Det är ointelligent när det sker med religion. Det är ointelligent när det sker med politik. Och det är ointelligent när det sker med människor överlag. Och jag har inget intresse av att låta som en politiker. Jag är bara en clown som gör bra poänger ibland. Och du är en jävla idiot när du tar mig på för stort allvar. I alla fall, att jag inte fick en näthatstorm är verkligen förvånande. Så min slutsats är att Clara Henry är ett hologram. Och ingen är egentligen ett fan av henne, för allt och alla är en illusion. Verkligheten är en simulering i en slags maskin, och The Matrix är en dokumentär. Det är den enda logiska förklaringen till allt detta.